Med Kizzy och Kasper och drömmen så sann. Agneta och Marco på vägar i brand. Freedom living. Vårt liv och vår frihet. Vi följer solen. Där havet står klart. Freedom living. Vi reser tillsammans i kärlek och värme. Vi lever vår stad. Genom Europas vägar mot himlen så blå. Vi stannar där hjärtat vill, där livet kan stå. Solnedgången glöder i frihetens sång. Vi reser och älskar på vägarna gång på gång. God morgon på er God morgon. från Flensburg City Park. Det blev lite sent igår. Ja, Ja, vi skulle proviantera lite nödproviant i en affär innan City Park Ja. också. Någon butik som heter Kalles. Han har väl lite grann i Kruso. Och sen blir det mörkt. Vi tänkte så här, fan vad det är mörkt tidigt, men vi har ju vintertid nu. Så det blir en timme tidigare mörkt. Det hade vi ju inte tänkt på flera dagar ju egentligen. nej. Och vi ska tacka att LPG igår gjorde vi inte. Vi var så trötta. Vi kom hit vid 6:30 någonting. Ja, Gjorde vi. ja. Så vi har tankat LPG nu på morgonen har vi gjort. Det är 800 meter härifrån ligger en LPG-station då. Vi hade 14% kvar. Men vi har inte snålat heller har vi inte gjort. Nej. Vi har ju faktiskt kollat hela tiden att det inte går ner mot noll då. För kylskåpet går ju på gasol när vi står still då. Nu är det full tank igen och nästa gång tankar vi innan färjan. Ja, blir det. Ja, vi tankar fullt på fastlandet. Vi vet inte hur mycket LPG det finns på öarna heller. Kanarieholmarna och så. Ingen aning. Och sen tror jag att vi tankar fullt i södra Spanien och så räcker det nog till hemresa. Ja. Hela resan där nere gör det. Då har vi 2 stycken 14 kilo ska räcka i alla fall. Jag kör ingen värme heller där. Om inte man campar i bergen då givetvis. Ja, och vad gjorde vi mer igår? Vi gjorde en internationell halvspecial. Ja. Vi hade finsk korv, svensk korvbröd och tysk pulvermos. Och räksallad var köpt på Lidl i Orlöv. Bjärred. Ja, just Lomma. det. Ja. Lomma var det. Ja. Där köpte vi räksalladen då. Så att det är... Ja, allt går ju. Ja, det går. Men det var god. Det var gott potatismos där nog, fast det var Ja, det pulvermos. var jättegod faktiskt. Ja, det stod med with milk eller meat milk eller sånt där med mjölk då. Och man blandade i vatten först och så när vattnet hade kokat upp så tillsatte man lite kallt vatten också. Så att man fick ner temperaturen lite. Sen la man i pulvret och så blev det bra konsistens. Ja. Det var helt okej. Så kollade vi på tv igår kväll hela kvällen och Ja. till 11-12 någonting och sen slocknade vi som 2 stockar. 2 följare så var jag och knackade på våran dörr också. Ja, jag såg inte dem. Jag hörde att de som bankar på dörren och jag håller på att söv där bak då. Jag segade mig upp ur sängen och ingen där. Så skickade ett meddelande till en som skrev igår till oss. Att de stod en bit ifrån oss. Att de är också här i Kartago då. Och det var de. Men då hade de åkt mot Bremen då. Bremenhållet då. Så vi kanske stötte på dem på vägen. Ja, Ja. man vet aldrig. Och så var det en gammal klasskompis det som hör av sig. Ja, det var jättekul. Ja, men vi säger inte namnet, gör vi inte. Gymnasieelev. kan jag säga. Gymnasie kan Ja, ja. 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 Och vi hade sökt på henne, eller du hade sökt på henne flera gånger, men hon har gift sig då va? Så att det är lite lätt att söka då. Nej. Kom ett privat meddelande på WhatsApp. Ja. Hon undrade om det var du. Ja. Ja, det var du. Jag förändras så. Ja. Hon skrev så här att vi fick barn tidigt och bodde i Kortedala och träffades i gymnasiet. Japp, det var hon. Ja. Hon har också en bungalows i Las Palomas. Ja. Så hon ska dit ner till vintern här nu. Mm. Så du ska vi träffa. Ska du träffa henne? Ja. Du har inte sett sen Oj. du var 17. Ja, 17 ungefär. Ungefär, jag vet. Ja, jag Åh, vet nej, inte. vänta inte, 19.
Nej, 19. Han var 18. Han var, Emil var född, ja. Emil var ju född. Ja, du fyllde 19 en månad då, eller 2 månader efter Emil var född, för du är 19. 19 och nu är du 57. Ja. Ja, det är nästan 40 år sedan. Ja. 40 kilo sedan. Samma här. Jag kommer ihåg när vi blev ihop, jag vägde... Jag säger inte vad jag väger. Nej, jag vägde 67 när vi träffades. Jag var 18 år då. Och sen gick jag ner till 63 på ett halvår. Ingen mat hemma. Gick i skolan, hade bara studiebidraget. Ja, du bodde hos mig ett tag. Ja, vi bodde i Kortedala, ja. Jag hade inackorderingstillägg och studiebidrag, så jobbade på helgen med farsan då. Så vi hade väldigt låga inkomster hade vi. Men det gick löste det. Vi löser allt. Ja. Och nu ska vi äta frukost här och det här har inte Agneta sett än. Jag tankade LPG så köpte jag såna här. Vad var det? Jag gömde dem här. Det är frukost. Det är min. Du äter inte... Vad har du köpt det? Ja, du äter... Ja, jag köpte på tappen nyss. Jaha. Jag var inne och betalade LPG:n. Ja. Man lever bara varje dag, är det inte så? Jag orkar inte göra mackorna här. Vi har ju bröd nu upptidat och så, men jag tänkte vi köper varsin. Vilken snäll gubbe jag har. Och du får jättemycket skinka på din. Nej, Vad tror du att du får från? vegetarisk. Ja, nästan. Åh. Mozzarella och tomat. Kommer du när vi köpte panini där nere i Italien? Ja. Med mozzarella fick du. Ja, men tack älskling. Varsågod. Åh gud vad glad jag blir. Ja. Så, nu tuggar vi oss detta här. Och hur folk äter, det vet ni redan, så att det behöver inte vi filma, va? Nej. Nej. Japp. Och sen går vi in till City Park och tar en sväng där inne kanske. Vi kommer stå här i 2 dagar. 2 nätter då. Vi har varit så hektiskt sen i söndag, så nu är det onsdag. Det var bara full rulle hela tiden. Så nu ska vi äntligen ta en liten paus här. Och sen tror jag att vi tar Tyskland ganska fort. Det verkar vara dåligt väder. Det är regn i luften nu också. Glöm inte bort och andas. Nej, precis. Nu kommer katten här. Hon får flytta på sig. Så. Du får inte vara på bordet där vi äter. Så. Så, nu är katten borta härifrån. Ja, så. Framför kameran givetvis. Okej, nu äter vi. Ja. Nu ska vi in och äta en liten matbit. Ja, vi får se vad vi hittar där inne på City Park. Vi har suttit här i bilen idag i det här gråmulna vädret. Ja. Och jobbat lite undan lite sociala medier. Det var ju filmsläpp idag. Det är onsdag idag den 29 oktober. Är det. Så att sånt behöver också göras någon gång. Och onsdagar brukar vara en arbetsdag för oss. Då sitter jag med datorn där och du sitter på Instagram och Facebook och kommenterar. Och jag jobbar undan från datorn, gamla filer och sånt där, rensar lite och lägger in nya och sånt där. Det är onsdagar som är den dagen vi brukar ha som arbetsdag då. Så att vi jobbar egentligen heltid, egentligen bara onsdagar. Nej, det gör vi inte. Vi jobbar faktiskt varje dag, gör vi, va? Men onsdagar är just vikt för detta då, va? Så att det är väldigt viktigt att vi får just onsdagen för det jobbet då. Ja. Ja. Vi får se vad vi hittar där inne. Ja. Ja, vi går in till City Park, gör vi. Ja. Ja, lite pengar måste man ta ut i alla fall. Ja, vi besökte bankomaten där också, för jag vet att de har en bankomat här inne och kontanter är alltid bra att ha med på resan. Så vi tog ut lite grann här nu så att vi kan ta de småköpen då på så lokala restauranger och kanske ta en pilsner någonstans och en glass någonstans. Ja. Och man har lite att betala i alla fall och lite sådana här skumma butiker som att mata in kortet så rensar de hela kontot. Det får man ju tänka på. Men det mesta kommer vi använda kort i alla fall och lätt att hålla reda på kostnaderna då. Ja. Och ja, typ alla mataffärer använder alltid kort. Större restauranger alltid kort. Det funkar jättebra att göra det. Men kom ihåg det när jag åker utomlands. Alltid kontanter med er. Och det är nog euro som gäller just nu i alla fall. Nästan i hela Europa som vi brukar åka i alla fall. Ja, det blir bräckare här. Vi var inte hungriga någon av oss egentligen. Nej. Nej, och vi gillar de här mackorna. Jag tog skinka här och du tog med brieost. Brieost. Så har vi en liten överraskning här också till kvällen framför tvn sen. Det är en härlig bakelse som heter mandarin. Och gräddbakelse.
Mycket kalorier är det. Och så varsin kopp kaffe. Ja. Det dricker mycket pulverkaffe på den resan, va? Så att det alltid passar på att ta en kaffe. Ja, det är gott. Ja. Ja. Vi fläcker i oss det här nu och sen fläcker i oss. Fläker i oss. Ja. Nej, vi njuter. Vi njuter. Ja. Så går vi till bilen sen och så tar vi lite tv-kväll idag och Ja. tar den här bakelsen här till någon likör vi köpte igår. Ja. Robinson kanske? Typ Robinson? Ja. Ja, det kan vi göra. Nu följer vi Robinson. Ja. Det är ganska intressant att följa. Det är sånt där som inte vi själva ska klara av att gå med i. Vi skulle åka Men det ut. är äventyr. Det är äventyr, ja. Japp. Nu äter vi det här och så syns vi senare. Ja. God morgon. God morgon. Flensburg City Park. Sovit gott har vi gjort det. Ja, det har vi. I 2 nätter. Jättegott. Och det här regnet håller på i natt igen. Ja, men nu är det faktiskt fint. Ja, det är lite blå himmel också. Ja. Vi får hoppas att det är över här nu. Jag har läst lite grann på Instagram idag med i morse här lite grann att det var lite bekanta följare som är på väg ner då. Och det var ett riktigt skitväder i Tyskland och Frankrike. Ja. Då. Men nu var en som hade kommit till Spanien och åkte shortsen på. Jag såg på bilden att han hade täckjacka på sig. Nej, jag har inte läst det. Jag har sovit. Nej, det är Bengt och Ingela. Det är det. Så är Bengt det. och Ingela, Ja. okej. Husbils glädje all time heter de, va? Jag tror det är något sånt där på Instagram. Ja. Och den här efterrätten. Det var helt underbar igår. Ja, det var inte grädde. Nej, det var något annat det där vita. Undrar vad det var för något. Det var någon gelé eller något, jag vet inte. Ja, något sånt, ja. Och Kissy Det är vill inte ha det, jättegott. men Kasper äter ju allt. Ja, han äter det. Han var där och norpade, vet du, som en dåre. Han fick inte mycket. Nej. Nej, bara lite grann på fingerspetsen och så fick han gå då. Men han försökte hela tiden ta mer och mer. Han är lite ett monster. Nu står han, Nej. nu står han på kamerastativet, ska bli fotograf också. Ja. Vart bär jag iväg då? Norrut? Nej. Söderut. Det är snö hemma, jag vill hem. Nej, vi ska söderut. Vi vet inte hur långt vi hinner idag, va? Men tänkte vi kollar ett ställe som vi har stått innan på. Soltau. Då passerar vi Hamburg och Hannover, tror jag. Ja, det gör va? Jag tror det. Det var 288 kilometer dit från Flensburg till Soltau. Och det är en gratisplats då givetvis. Frikampingsplats då. Vi ska försöka hinna dit i alla fall. Och där stannar vi bara en natt, gör vi. Då har vi vilat i 2 dagar har vi gjort. Och jobbat lite med våra arbeten också. Så att idag blir det körning. Ja, Det är det. men det är fint väder är det. Tror jag att det är det. Ja, idag är Soligt i varje fall. det torsdag den 30 oktober. 30. 30 oktober idag, ja. Imorgon är det sista oktober. Det är det Ja. Så vi hoppas att vi kommer till Frankrike lördag, söndag. Nej, lördag hinner vi nog fan inte. Kan inte köra 1000 kilometer om dagen på en vardag i Tyskland. Nej. Söndagar går för Nej, inga lastbilar nej. här då. Det är tips också, ni som inte har varit ute och rest. Vi planerar inte något. Vi åkte bara när vi var klara, så åkte vi, va. Och vi åkte på en söndag hemifrån och då kan man inte vänta till nästa söndag och ta Tyskland. Nej. Men Tyskland på en söndag är väldigt smart idé det. Kör så långt ni hinner på en söndag om inte vi ser något i Tyskland, menar jag. För då slipper man ju lastbilarna då. Vi åkte till Mosel en gång 2018. Ja. Det var fotbolls-VM. Vi tog gränsen mot Holland och det hållet då. Och vi åkte på en söndag också. Inte en jädra bil på vägarna, knappt. Fan vad skönt. Ja, det var skönt. Vi körde från, jag hade kommit kanske en bit under Flensburg bara. Vi körde hela vägen till Koblenz, utanför Koblenz bara. På en dag då. Det var riktigt bra, var det. Så. Nu kastar vi in katterna i buren och sen... Kissy hoppar frivilligt i buren. Så fort jag sätter mig på förarplats och lägger in nycklarna och startar bilen så springer hon därifrån. Hon är på golvet där framme nu. Hon sticker direkt och upp i sängen och i sin bur då. Så det är bara dragkedja. Nej, hon ligger där hela tiden. Ja. Hon gör ingenting. Ingenting. Nej, Hon ligger... är så snäll den Ja. katten. Hon ligger bara i sin bur hela resan. Hon fattar det att nu startar jag bilen, nu är buren som gäller. Så vet hon det. Hon är klok.
Då går hon där framme, titta. Men, Nej, jag torkar av rutan precis. Massa katthår var det där. men Kasper är faktiskt tyst också. Kasper är väldigt tyst också på resa. Säger inte någonting. Sover för det mesta. Ja. Som igår när vi åkte från Bjärred, eller förrgår, från Bjärred och hit. Inte knyst från katterna på hela resan. Så som det ska vara. Ja, det är värre med småbarn. Då är det slagsmål i baksätet. Ja, men nu kör vi. Det gör vi. Ja, vi kom ju inte så långt, som ni ser. Vi kom till samma bensinstation, så vi går 850 meter bort. Där vi tankade LPG igår. Ja. Vi åkte hit och köpte varsin baguette. Vi tar den här och en kopp kaffe också, ni ser va. Vi tar det här till frukost. Nu klockan är 10:30 snart. Så att vi orkar inte göra frukost idag heller. Den är mycket. Så att, Ja, man lever bara varje dag. Pengarna ska rulla. Man lever. Så är det. ja. Äter vi frukost här, sen åker vi neråt. I dusted off the bottle that's been sitting on the shelf, and I can't recall the last time that I recognized myself. I heard you said our love was dead and I'd be forever blue. Now you'll never catch me crawling back to you. Did you think that you could fool me, coming home so late at night, with your smoky hair, your dead-eye stare, and your bloodshot eyes? And to think that once I knelt and prayed. Guten Morgen från Soltau. God morgon. Ja, här har vi sovit väldigt gott faktiskt. Ja, det har vi. Ja, och idag ska vi lägga många kilometer bakom oss. Vi ska passa på att tanka här också, ska vi göra. Vi har tankat här en annan gång när vi åkte neråt. Ja. Förra året bland annat. Ja, precis. I december stannade vi här. När vi åkte ner till Sicilien. Då tankade vi här, gjorde vi. Ja. Och så har vi döpt Ja. Kimba här en gång i tiden. Husbilen, ja. 2,5 år sedan hittade vi det här stället. Och nu är det 3:e gången vi stannar här, tror jag. Eller kanske... Det här är 4:e gången. Då. 4:e gången? Ja. Det var sommarresan till Mantova där vi utan bli krossad. Och sen var det just det. Spanien-Portugal-resan, stannade vi här. Tror jag. Mm. Sen stannade vi här förra året, tror jag också. Ja. Jag tror det. Det är nog 4:e gången vi är här och det är helt välbesökt plats. Du ser bakom. Det är husbil överallt och det står väl utmärkt. På husbilsplatserna börjar, men de står lite här och var faktiskt, bilarna. Och nu, när vi passar på att tanka på en bensinstation längre ner, har tankat förr. Ja. Ska vi köpa frukost? Ja, vi köper frukost. Man lever bara en gång. Vad ska man med alla pengar i graven till? Ja. Nej, vi köper en baguette, för de är Ja, goda. de är goda, ja. Ja, och kanske en kopp kaffe. Jo, jag ska ha en kopp kaffe. Ja. Så jag hoppas vi kommer att vi kan ta Så hela man vaknar. Ja, precis. Sen hoppas vi att vi kan ta hela Tyskland idag faktiskt. Ja, Ja. du får rappa på lite. Ja, jag satt GPSen på Kadic eller Huelva där nere, färjeterminalen då. 2700 kilometer ganska exakt var det. Ja. Och när är vi där? 2 dagar. En dag. Nej. Kör non-stop så vi blir framme någon gång. Ja. Jag vet inte hur många timmar det tar dit, men det tar ganska många timmar. Skulle jag köra konstant så tar det säkert 40 timmar i alla fall. Om köra konstant, men det pallar man inte med. Ja, men vi hoppar in i bilen här och kör mot soppastationen så ser vi var vi landar idag. Ja. Det blir en helt ny plats antagligen vi landar på idag. Det blir det. Går vi in i bilen, kylig imorgon. Ja, slappna av så fryser man inte lika mycket. Ja, igår var det behålligt på eftermiddagen, men nu är det lite kyligt faktiskt. Det var fint väder igår var det. 13, 14 och ja, det var det. solsken här när vi kom hit. Det upphörde regnet också. Allting. Kanske blir solsken idag också. Ja, det får vi hoppas I faktiskt. eftermiddag. Ja, eller man kanske ser- till förmiddagen. Ja, man ser solen där uppe lite grann. Ja. Men det blir säkert 13-14 grader. Sen när vi kommer fram i eftermiddag någon gång 4-5 när vi ska stanna. Då tror jag att det är betydligt varmare. Jag hoppas i alla fall. Nu åker vi. Det åker va? Och ni hänger med. Det är klart.